Ja, men vad var det mer som hände i Norge? Norge måste vi säga också. Ja, och där gick det ganska bra. Eller, det började gå bra för Miljöpartiet i Norge. Ja, det gör det. Det var kommunval i Norge. Ja. Så Miljöpartiet, norska Miljöpartiet gick fram ganska mycket. Framförallt har de fått plats nu i Oslo och andra större kommuner som gör traditionellt ett väldigt tydligt tecken på att, att ett bra tecken inför nationella valen. Att det när är de nationella valen i Norge? 2013. Okej. Okay. Mm. Kanske man har de någon, vet ni om de har någon sån här gräns för att komma in i det har de väl spärr. Ja, sån. Jag vet, Danmark har ju 2% i alla fall. Oj, men okay. Norge vet jag faktiskt inte. Ja, men det får man ju hoppas på att Miljöpartiet kan komma in där. Ja, verkligen. Och det var ju många miljöpartister som var över till Norge och hjälpte till i valrörelsen. Just det. Ja, jättekul. Det är ju en sån relation. Norska Miljöpartiet har ju ser på oss lite som vi har sett på de tyska gröna. Alltså ett parti som man inspireras av och försöker, försöker ta inspiration av för att kunna växa. Så det är jättekul att vi nu kan, att man också fysiskt hjälper till och åker över. Till, speciellt efter terrorrådet i somras. Mm. Många miljöpartister hörde av sig till mig och undrade hur kan man hjälpa till. Mm. Det var MP Göteborg och MP Örebro bland annat som ordnade bussresor över så man kunde åka dit och valkampanja. Mm. Mm. Deras språkrör var över i Almedalen tror jag. Kanske inte i år men förra året. Och följde hela våran norska grönas. Ja. Mm. Jag träffade den där svängen i alla fall. Ja. Jag kommer inte ihåg det. Har de bara ett språk? Nej. De har två. Mm. Ja, men jag tycker det är slående hur samarbetet har, eller så är det bara det att sociala medier visar det tydligare, men jag har många vänner från olika politiska hörn så att säga, och nästan alla har statsuppdaterat om att man har varit i Norge och så vidare. Men varför har inte Miljöpartiet blivit större i Norge tidigare? Det har ju ändå, i övriga Europa så har ju ändå gröna partier, eller på många ställen i Europa åtminstone har ju gröna partier slagits in i parlamentet liksom, tidigare och blivit större. Är det för att det finns ett parti som är hyfsat grönt i Norge redan? Centerpartiet i Norge är ju grönare än det svenska Centerpartiet. Precis. Och som sitter inte i regering och där har det lyckats ganska bra tror jag med att få igenom det. Så att de har tagit lite av det väljarstödet. Jag tror också att Miljöpartiet i Norge har uppfattats lite som vi uppfattades när vi bildades för 30 år sedan. Alltså lite flummigare. De kanske ligger några år efter oss i utvecklingen utan att försöka ta på sig storebrorshatten allt för mycket. Men att de nu börjar anamma vår utveckling och att det börjar ta fart även där. Mm. Och i Danmark så blev det en röd majoritet. Ja, precis. Och det var ju riksvalet liksom. Ja, vilket alltid är kul. Men jag kommer att tänka på en sak när kul. Vi sa apropå det alltid. Ja. Ja, nej, det kanske var en personlig reflektion. Vi får inte ha några personliga reflektioner. Nej, det är inte rätt forum.